Gå till Hugo. Han tittar på oss. Förlåt, man kunde ju bara tro det. Mördande kombo från Hugo. Han försöker på en sån här unblockable, tror jag. Kast, det ser man inte ofta. Bad combo. A och B, B. Gång 1. Gång ingen mer. Try jump, cross up, overhead. Magnet, ROM, internet, nej. Det skulle vara super, så skulle vara super. AHVB. Han jobbar en, han dog. 4-2 till Kjell alltså. Går det bra Kjell? Va? Går det bra? Vad ser det ut som? Vad ser det ut som? Förlusten av stöd. Man trodde att det skulle ha någon. Men folk verkar gilla underdoggen liksom. Det är väl alldeles uppenbart den som kommer komma tillbaka nu. Romy! Kom igen! Han kan det! Iron Man Infinite på G. Det är lugnt, han vinner ändå. Infinite. Kunde gått. Oh my god! Hit confirm! Jag kommer inte. Infinite. Han är inne på Infinite. Eller kan det räknas som... Kan det räknas som Infinite om man börjar göra den och sen dör han av den? Då dör han ju av Infinite. Tror du vad jag menar? Ja, det gör det. Men det är fel färg och kombo mellan lån. Ja, det är enligt som att köra fin färg. Jag tror inte att det är en sportig färg. Jag tror att det är mad hype här nere på DN idag. Va? En prospector. Jag tror det är en
Kom, helt sjukt! Hit confirm. Nej! Åh, oh, jävla god! Du har så mycket liv här på floren. Kärle, jag kom back. Och där ser vi. Nej, men det är slut. Ja. Det är slut. Okej, en avgörande. Men nu kommer avgörande. Jävla skitsnack. Det står alltså 5-5. Och det här är avgörande. Så jävla mycket förgörs. Det står 5-5. Alltså jag vann 5-3. Så måste vi tydligen spela in avgörande också. Ja, då står det ju 5-5. Sen måste vi sätta. Jag är inte helt med på reglerna. Men jag är inte helt. Nu två prospectors, Marvel-scenen florerar. Ja, vad? Jag är bara med Iron Man. Oj, ingen har honom. Du har det. Ja, du har det. Ja, men du är tung. Ja, vad bra! Kom igen, Rom Infinite. Oh, kombos! Han knullar upp Cable. Det är skitfärg. Nästa! Det är synd. Det är bra som jag! Iron Man Infinite, hit confirmed, som vårt helvete. Kjell kan inte blocka. Ju mer man vill någonting, desto mer hör man hur hårt knapptryckningen är. Och egentligen får vi på mycket. Han kippar inte igen! Kommer Cable, kommer comebacken. Justin Wong comeback, AHBB. Han dog! Oj, han slösar på Superman. Det här man undrar om man vågar göra assist med sänden. Jag lägger allt på Leon. Fan vad blir det så? Hugo vet att om man gör ROM Infinite, då kommer inte Kjell kunna vinna. Sentinel är död. Ja, han är död. Sentinel är död. Nu går vi över och gör det rätt här. Ja. Vad har vi att be? Åh, det är helt sjukt! Oh my god! For now! Jag trodde det var kört, men det var det inte. Kjell vann.